Okej, det här var ett tag sedan. Det här var ett tag sedan. Men det här, jag har längtat efter att säga det här. Varmt välkomna till Sand Golfklubb. Sedan ungefär 2 månader tillbaka har jag och Anna bott nere i Jönköping och varit och arbetat här på Sand Golfklubb. Och vi har startat upp vår nya verksamhet som täcker både shopverksamheten, träningsverksamheten och mycket mer här på klubben. Och självklart är det fantastiskt kul att äntligen få ta med dig som tittade hit ut och ut på den här golfbanan. Jag fick en liten möjlighet den här förmiddagen när solen är framme, det blåser inte så mycket och jag hade ett ledigt schema och vad passar då bättre än att ge sig ut och spela lite grann. Jag har själv spelat banan ett par gånger, men jag vet att många av er har velat se mig lira den också. Så det här är faktiskt säsongstarten för mig på Sand Golfklubb. Och för att göra det lite mer intressant så är det så att jag kommer spela 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, jag höll på att säga 19. Men från 12 och framåt för helt enkelt spela ungefär 7 hål. Och troligtvis typ de tuffaste hålen på hela banan. Men varför inte bjuda på det? Men jag vet ju också att ni som följare tycker om att se mig ha en liten utmaning. Så jag tänkte att jag dessutom ska spela backtee på de här 7 hålen vi kommer att spela. Backtee spelas banan 6700 meter över 18 hål. Och det är några rejäla utmaningar. Vi börjar här med kanske signaturhålet på Sand Golfklubb. Vi har 12an som är ett dogleg höger runt den här dammen som vi ser. Så flaggan har ni långt ut i högersidan där borta. Men inte riktigt kaxig nog för att driva green på 400 meter just nu. Så det vi har framför oss nummer 1 är en drive ut på vänstersidan. En vänstersida som inte alls ser så snäll ut som den kanske ser ut på kameran. Den står här. Och jag tänker mig en liten fin drive, lite fin drå som startar det här. Jag har varit upp lite grann på ranchen innan, så ingen kändes bra. Men ni vet hur det är när man kommer ut här. Så blir det mycket mer allvar. Så hörni, vi spelar. Se vad som händer. Sagt, en hög drå. Eller hög drå, en drå ut på vänstersidan, bara safe från vattnet så är jag happy. Där är safe från vattnet i alla fall. Vi har lite problem med den. Vi slår en p-boll. Den är inte i vattnet, men jag har ingen aning om hur det ser ut där borta. Vad drive, Max. Den är torr och den är mycket bättre, men vi åker och ser. Den andra driven ligger här nere och jag tyckte det var en bra flykt. Jag upplevde den som jag nästan var i vägen för vattnet. Vilket innebär att min första ligger här ute. Att leta boll är ju faktiskt... Jag tror att det är någon i världshistorien som tyckte att det är roligt att leta boll. Men... Så jag var lite kaxig. Den här var inte lika bra. 140 meter drive ungefär. Det här är lite talande för sand om du är väldigt off target. Jag är alltså typ... Min andra boll ligger ungefär 30 meter åt det hållet. Så det här ska man inte vara. Men de här böljande kullarna, jag har alltså green i den riktningen någonstans. Jag ska bara spela fram mig. Eller jag ska försöka få ut så mycket fart och längd som möjligt. Och se vad den här tar vägen. Jag tänker mig däråt. Järn 4 för att försöka få ut så mycket line som möjligt. Jag kan inget annat än att säga att jag hittade aldrig den där bollen. Men jag är också mycket för golfkläder, så vi säger att jag slår bort första bollen. Jag slår mitt fjärde slag härifrån. Det kändes som en enkla lösning idag när videon är med, kameran är med. Så hörni, inspelet till green på 12an, upphöjd green. Också talade för Sand GC. Vi har den här härliga bunkern på högersidan som just nu är mua, men man vill ändå hålla sig därifrån. Jätteviktigt här att slå upp bollen på rätt platå, vilket är just nu kort. Men då flörtar vi också med bunkrarna. Ja, skamlen smer sig. 7a. Lite sned mot vind, 135 meter i framkant. Jag tänker att det tar av ungefär en klubba. Okej, här nu då. Golfslag, fel riktning. Sitt. Okej, rätt längd. Så jag skulle smera den här golfbanans greenområden i alla fall. Så att det finns bra ställen att missa på, det finns dåliga ställen att missa på. Så finns det ställen som det här. Det absolut inte ska vara. Men den är pin high. Att ifrån en sån här avrinningsyta, om jag ska kalla det,
få upp bollen och sen får den stanna på ungefär rätt ställe. Vi får se. Det är sånt här jag tycker är roligt, men tidigt på säsongen är det en utmaning. Det är så nära att bli så bra. Ja, bra. Plus 4-ish var kanske inte vad jag hade planerat efter första. Men man tar vad man får ibland. Men då har vi lite kring igen. 13. Vi har en liten ö som vi kan se framför oss. Egentligen på 4 ganska mycket rakt fram. Men den här ön med träd där framme är i spel. Jag försöker starta bollen ungefär mot den. Drar inte vänster eller blåser inte vänster. Kan vi säga, för vinden ligger med åt det hållet. Så får vi se vad som händer. Kom nu då. Det är nog mitt i den bland annat. Den här driven är alltså ungefär 180 meter om det här stämmer. Men jag tyckte mig både se och höra en träff ibland stenarna där uppe. Så jag ska se på videon om det är så. För det känns som att den här har tagit stenarna in i den här lilla skogsdungen. Eller skogsdungen. Området och studsat tillbaka. Så i plötsligt har jag 180 meter in. Varför inte? Jag behöver slå den här rakt över. Flaggan är en gång lite kort så det kanske räcker med 170. Jag har en femma. Nedgräpad lugn. För inte påverkas lika mycket av vinden som på 12:an. En till. Sitt. Vänster och vänster. Då är vi där. Ännu ett bättre resultat än vad jag vågade hoppas. Ännu en gång. Rätt längd. We like. Läget. We don't like. Det står lilla om skåra på sand kommer handla om att när du missar grinerna, för de här är upphöjda. Det gäller att missa på rätt läge eller rätt ställe. Det hade varit mycket lättare för mig att ligga till exempel 4-5 meter kortare. Det hade varit någorlunda platt. Både om jag ville slå en linje rullchip eller om jag ville så här försöka slå lite högre slag. Lutning. Småfuktigt och försöka få upp den här flaggan. Inga drömlägen direkt, men jag har lärt mig av den bästa. Bra slag. Jag förväntade mig inte att den skulle komma. Nej, nöjd med. Bra. Det innebär att jag ändå har en god chans trots lite otur. Lite dåliga slag. Har en god chans för att rädda ett par. Oho! Viker sista decimetern. Okay. Är någonstans jag ska plocka slag på den här rundan. Just nu i alla fall som det känns så är det här på 14. På 4, 340 meter. Lite kort för att vara back till här. Utför, medvind. Jag tänker mig att bomba den här driven så hårt det bara går. Försöka få kanske jag sätter den parentesen för mig i spel och långt. Och därefter försöker jag ha i alla fall en birdie chans. Den är hög. Okej, den flyger inte som jag vill men den är där jag vill. Jag tar det. Det blev en liten lättnad för blött där bollen landade, men ändå. Som sagt, medvind och mycket höjdskillnad, det gillar vi. Den här flaggplaceringen dock tar kaxig. Eller taskig kanske är bättre att säga. 49 meter till mitten, 40 till framkant. Hade jag nu varit i en lite annorlunda position hade jag troligtvis slagit den här högre än bunkern upp på mitten på green. Nu känner jag att jag måste utmana flaggan för att få det här att gå lite som jag vill. Eller få ha en chans att plocka några slag. Så vi provar att slå den här rakt mot flaggan. Vi får se om vi lyckas. Längdmässigt är jag mest orolig för. Oh, den slog till. Sitt. Förhoppningsvis är den kvar i bakhand. Jag är inte ens som ger mig. Jag vill bara informera om att jag dessutom passar på att slå en liten vurpa. Så är det någon som undrar varför jag ser ut så jag gör resterande hål. Vet ni varför? Med skämmen som är. Och lite jobb kvar att göra. Som sagt, det blir lite lång. Landade. Där har vi nedslagsmärket. En meter kortare kanske. Och i så sätt skulle jag beskriva banan väldigt mycket faktiskt. Att för ett bra läge där du har en god birdie chans vid ett bra inspel. Till att du får kämpa för din ditt par. Slag. Oh, kom nu. Ja, den gick åt fel håll. Sitt. Boom! Par! Han drömde om birdie. Det blev ett par.
Idag tar jag det, speciellt med den vurpa. Så håll 15 här på sand, egentligen 15, 16, 17 och 18 är som sagt en svår avslutning. Par 3, 200 meter långt här från där jag står, vaktat med en bunkrar där framme. Green går så här på bredden, den går inte så, den går inte så, den är bred. Inte särskilt djup. Så landar ett slag från 200 meter får du att stanna där framme. Inte jättemycket konferens, men jag har slag att ta igen, så det vill till att birdie-maskinen trillar igång. Järn 4, jag hoppas att vinden kommer vänster höger, eller vinden kommer vänster höger, jag hoppas att den håller emot vänsterskruven. Det var ett dåligt golfslag. Håll dig. 30 meter ungefär dit upp. Landar den över bunkerkanten, rullar ner till flaggan, det är tanken. Oh nej! Lite för tidigt. Bra slag dock. Jag läste greenfield. Den var ju... Jag slog inte slaget som jag ville, men det var alldeles, alldeles för kort. Så att... Vi försöker rädda ett par. Slår den som jag vill. Kom nu då, kom nu då, kom nu då. Putt! Bogey! Vi har 16, 17, 18, 18 kvar. Par 5, par 3, par 5. Och det här är en tuff avslutning. Det är tufft att säga det när man har haft den här starten, men den är ärlig i alla fall. Par 5, driven placerar ut den lite på högersidan, men med tanke på vind och min bollflykt tror det är mer till vänster. Långt dit upp idag. 575 meter härifrån. Uppför praktiskt taget hela vägen. Men vi börjar resan. Inget att vänta på liksom. Drive, Max. Oj, vad den är pluggad. Det är sagt, pluggad. Och för att göra ett långt hål ännu längre. Även om 2,45 i luften är helt okej. Det är i alla fall någorlunda. Tort kanske. Ja då. Så, 330 meter kvar. Spon i handen. Försöker hålla ut den över bunkrarna till höger. Dit går fairway så småningom och bara tugga meter. Det där var inte bra heller, men... Gillar man att leva farligt så gör man. Nära åt gränsen. Inget drömläge, men jag har ett slag. 156 meter till flaggan gissar jag. Uppför lite vind i ryggen. Jag slår en gång en nedgreppad, lugn femma. Jag hoppas att man försöker styra den lite mer än vad jag hade gjort med min fulla sexa sen jag trodde att annars hade slagit. Golfslag, Max, var rätt. Sitt. Oh. Med tanke på att jag stod med en järnfemma i handen är jag riktigt nöjd med det här resultatet. Så vi ska se om vi kan konvertera det här, även om det inte är en inträff. Kanske i alla fall kan konvertera det till en birdie. Slå till bollen. Eller så får vi kämpa för paret. Det var ju tusan. Det är mitt i linjen. Jag blir lite skrämd. Jag blir lite skrämd av grinerna. Men så järnfemman på förra. Gav mig lite självförtroende, vilket behövs för det här utslaget. 145 meter framkant, par 3. Med vinden emot mig, höger vänster för mig dessutom, som inte är direkt en favorit. Jag tänker mig att mycket av hindren ligger framför vatten innan. Bunker höger. Jag vill egentligen bara slå den här ut på högersidan. Över bunkern, skruva tillbaka. Gör inget om den är lite lång. Så den här går faktiskt på lite grann. Jag har ändå 170 meter bakkant. Håll mot vinden nu då. Go! Sving, nice. Light pin high gillar vi. Slår lite bredvid vingen så slipper man laga nedslagsmärken. Nej, men den drev med vinden lite mer än jag tänkte mig. Så vi provar att se om vi kan slå till den här lite grann. Känns väldigt rak. Faller lite högre tror jag. Bra.
bra speed. Föll mycket mer än vad jag trodde. Är det andra paret för rundan? Är det andra paret för rundan? Det är andra paret för rundan. Gött! Bra! Hål 18, 500 meter back tee. Sommarmöjlighet, kanske en egen chans. Nu hålla sig undan från skiten till höger. Spela in bollen mot fairway. Spela fram sig kontrollerat. Ge mig en birdie-möjlighet. Förhoppningsvis. Försöker starta den här lite ut till höger. Kommer man tillbaka vänster. Jag känner igen det med det här laget. Lugnt i fint. Håll. Den borde vara lugn. Borde vara lugn. Den klarar sig. Har med den ute på kanten. Alltså det är 260 meter till den här green. Och green är ute med vakten vid vatten där. Vi har klubbhuset till vänster. Jag tror inte jag har klubba för att nå fram. Men jag vet vad ni förväntar av mig. Och jag behöver jaga resultat. Så att ni har greppnat spon. Försöka få den här att bara flyga. Tugga meter som jag pratat om tidigare. Och för en gång skulle jag slå en högerskruv alltså. Bollen gick strax över övergången här och jag valde att droppa i flagglinjen. Bakåt för att få en skönare avstånd och ligga lite bättre där nere i tjockgräset. Vi har 78 meter till framkant. Flaggar några meter in. Vi låtsas att det är folk på uteserveringen. Vacker bakgrund. Om det är något som ska sänka så är det den här birdie. Vi kan kalla det chip från 80 meter. Det här är inte en fråga om hur den går i, utan eller snarare det är inte om den går in, hur den går i. 84 meter klubben. Det är ett bra slag, den orkar aldrig. Åh, synd! Bra golfslag, Max. Vi har slåss för det här, vi har blött för det här, vi har skitat ner oss för det här. Men vi har en parputt på 18 och vi kanske kan avsluta par trots bortslagen boll, det vore ju skönt. Men jag vill konstatera att golfbanan vann match nummer 1. Och det här talar väldigt mycket för den här typen av banan. Det vill säga, det är lätt att tappa slag. Och speciellt alla banor slår bort mycket bollar. Lätt att tappa slag. Så gött. Par! Fem! Hörrni, stort tack för att ni ville följa med ut på Sun Golf Club, min absolut första runda. Även om det bara är 7 hål, jag har lite att arbeta på och jag hoppas att du vill se fler runder härifrån med andra spelare och naturligtvis när jag själv ger mig an banan. En fantastisk golfbana, en fantastiskt rolig golfbana, så jag varmt rekommenderar dig att spela. Även om back tee är ganska tufft. Hörrni, stort tack för att ni tittat. Jag hoppas att ni vill följa mig framåt genom att prenumerera på YouTube-kanalen. Gilla gärna videon och varför inte lämna en kommentar om vad du tycker. Tack för idag, lycka till med träningen och kör!